Är det hon som fyller år? Fan vad glad hon är. Shit. Wow, Celina. Párate. Titta. Bravo, Celina. Nassif, kom, vi ska ta en bild på er. Ja, ni måste blåsa till Celina. Shit, vad lite bränt. Dajer, flytta på dig. Jag må leva. Hade vi blåset tillsammans? En, två, tre. Blås. Akta händerna. Bravo till Celina! Vi fick att det blåste här. Det enda vi fick blåste. Ska ni inte sjunga på turkiska? Gå till rummet för en gång. Celina! Iki dodo! Dajer! Thank you.
tío. Tío. Tío, ¿quién le llame, tío? Celina, para que vaya a correr. Smurfana! Smurfana jest favoritą Chilena. Chilena więcej. Tack så mycket, vem som har skyddat till det där.